jättebra ut. Ja, i denna viken håller vi till. Om du panorerar ut över havet så ser ni bojarna och ett antal bäddar som det ligger rörhinna i som vi har jobbat med. Vi har hämtat inspiration ifrån Danmark. De har en organisation som heter Havhöst och som odlar tång och musslor. Och det är ju spännande, för det ville vi ta hit och se om vi kunde göra Ålakusten till en tångkust. Vi är mitt i gamla Ålafisketrakter i Kivik i östra Skåne. Men Anders Andersson och byalagets ordförande Jan Nilsson vill istället att man satsar på tångodlingar i kolonilotter till havs. Och vi behöver inte vattna. Inte dagligen i varje fall. Vad finns det annars för som är bättre än att odla på land? Varför ska man odla i vattnet? Ja, det är ju just för att vi behöver inte plocka ogräs och vattnet finns där och näringen finns där. Och kunde man utveckla det här så har vi sådana stora vattenarealer att vi skulle kunna föda hela jordens befolkning enbart genom att producera i våra vatten, i våra hav. De är Sveriges första ideella havskoloniförening. Kivik Tång kallar de sig, och nere i hamnen har de försöksodling. Här nere har vi en liten tub som sitter, och där vill vi se hur blåstången att föröka sig på det här sättet, och sen framförallt också hur vi ska få den att trivas bättre. Och där är det både han och honceller som vi räknar med att de ska träffas och bilda nya alger. Och det görs då bäst när det är fullmåne. Det är rätt så spännande. Är det sant? Det är sant. Eller skojar ni nu? Nej, absolut. Det är precis som människor. Och det har varit 3 fullmånar nu sedan vi satte i det. Så vi ska ta upp det nu här om några veckor och se om vi kan se något. Blåstången växer inte så fort i detta vatten eftersom vi har mindre än 1 promille salthalt. Bättre är det på västkusten, men vi får jobba utifrån våra förutsättningar. Ja. Däremot har vi tagit prover på 3 olika ställen, bland annat här ute. Och de provresultaten visar att det är mycket låga halter av det vi befarade skulle finnas här. Så att vi känner oss rätt så trygga i att vattnet är så pass bra att vi kan torka den här tången och sen använda den till människoföda. Ja, men kan man äta blåstång? Klart man kan. Man äter blåstången, man torkar den till exempel och använder den i sallad, eller så kan du krydda. Det är ju en kryddträdgård kan man säga som vi håller på att göra försök med. Och umamin är kanske den krydda som slår igenom mest. I Danmark, där de hämtat inspiration ifrån, är det ganska stort med koloniföreningar i havet. De finns på ett 25-tal platser. Över 1000 människor odlar. Anders och Jan hoppas på minst lika många här i Sverige. Vi träffas varannan onsdag och däremellan får var och en skörda som den vill och arbeta som den vill. Och så träffas gruppen på en onsdag kväll och pratar igenom vad vi ska göra här framöver och så vidare. Så att det är så. Och då passar vi på och smaka lite grann tångprodukter. Lite knäckebröd och pesto och lite andra anrättningar. Torkade blåstång och fingertång. Och... Ja. Ungefär som chips. Jaha. Sitter vi där och njuter. Ja. Skickar du någonting när du... Det gör jag. Ja, absolut. Det kommer att dröja några veckor för vi har så fullt upp med... Vi är pensionärer, vet du. Ja. Den som väntar på något gott väntar inte för länge. Väntar inte för länge. Ha det bra. Ha det bra. Tack så mycket. Lycka till i fortsättningen. Ja, tack.